create. Cut it out! Rita, skär och färglägg med Cut It Out. Cut It Out markören som ritar och skär på ett magiskt sätt så du kan skapa de coolaste sakerna. Använd fantasin och skapa vad du vill. Rita, skär ut och färglägg. Det är så enkelt med Cut It Out. Det är superkul att använda den. Och det är ännu roligare att dela alla de saker som du kan skapa. Alla kan vara kreativa med den magiska Cut It Out markören. Cut It Out finns tillgänglig i butik online.